Välkomna till nyheter på lätt svenska. Här kan ni träna er hörförståelse med nyheter upplästa med långsam och tydlig röst. Dessutom har ni bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska, men också på ert hemspråk om det passar bättre. Dagens första nyhet. Hon lär sig svenska på språkcafé. På språkcaféer träffas människor för att träna på att prata svenska. Och många får även betyder också, nya vänner där. Linda Nordenskiöld forskar om platser där människor kan lära sig språk utanför skolan, och språkcaféer är en sådan plats. Hon har besökt språkcaféer både runt om i Sverige men också på internet. Många uppskattar, det betyder gillar, språkcaféer eftersom de kan öva på att prata svenska utan att vara rädda för att göra fel. Robert Melvitz, en svensklärare, driver ett språkcafé online där människor från olika länder träffas nästan varje vecka för att öva svenska. Den 26 september på den europeiska språkdagen arrangerar han ännu ett språkcafé där alla som vill kan delta, vara med utan kostnad, gratis. Anna-Maria från Rumänien, som vanligtvis har Robert som svensklärare, kommer att delta. Hon tycker om Sverige och det svenska språket. Och hon gillar både Stockholm och Visby på Gotland. Hon uppskattar också de svenska konstnärerna Carl Larsson och Lars Lerin. Anna-Maria läser nyheter och säger att det hjälper henne att förstå både språket och samhället i Sverige. Linda Nordenskiölds forskning visar att fler flytande svensktalande borde delta i språkcaféer, då det skulle underlätta för dem som lär sig svenska. Men hon betonar också att människor kan lära sig mycket av att prata med varandra, även om de inte pratar språket perfekt. Många berättar att språkcaféer har gjort det lättare för dem att studera och söka jobb. Dagens andra nyhet handlar om att det är stora översvämningar i Europa. Ett kraftigt oväder som kallas Boris har dragit in över flera länder i Europa och orsakat stora skador. Minst 8 personer har dött, bland annat i Polen och Österrike, och flera personer saknas i Tjeckien. Tusentals har drabbats av strömavbrott. Ovädret har fört med sig starka vindar och kraftigt regn sedan i torsdags. I södra Polen har nödläge utlysts på grund av stora översvämningar. I Tjeckien har en stor damm brustit, vilket har orsakat översvämningar i närheten av floden Opava, nära staden Opava. Över 5000 hus har skadats av översvämningarna i Rumänien. Även Österrike har utlyst nödläge på grund av översvämningar. Och floden Donau,
som rinner genom flera europeiska länder har svämmat över på flera platser. Vår tredje nyhet handlar om Donald Trump. Det har varit ett nytt mordförsök på Trump. För andra gången i år har en person försökt skjuta politikern Donald Trump i USA. Polisen har gripit en man efter att Trumps livvakter hörde ljud som liknade skott när Trump spelade golf nära sitt hem i Florida i söndags. Mannen försökte fly i en bil men blev stoppad och polisen hittade ett vapen av typen AK-47. Donald Trump klarade sig utan skador och blev inte träffad av några skott. Den misstänkta mannen, som är 58 år gammal, har tidigare varit misstänkt för andra brott. På internet har mannen uttryckt stöd för Joe Biden, som är Trumps politiska motståndare. Och han hade även skrivit att han ville stoppa kriget i Ukraina. Det är andra gången i år som någon försöker mörda Donald Trump. I juli sköt en 20-årig man när Trump skulle hålla ett tal och ett skott träffade då Trumps öra. Den 20-årige mannen blev skjuten till döds av polisen. Donald Trump kandiderar för att bli USAs president i valet i november och representera republikanerna. Dagens sista nyhet handlar om trafiken. Vi har flera döda i trafiken i helgen. Under helgen har flera allvarliga trafikolyckor inträffat. I Huddinge blev en flicka i övre tonåren påkörd vid ett övergångsställe och avled av sina skador. Många människor bevittnade olyckan och är svårt chockade, enligt Daniel Wikdahl från polisen. Polisen undersöker nu olyckan och har tagit bilen i beslag för att utreda om föraren kan ha begått något brott. I Bottnaryd, Jönköpings kommun, omkom en man i 40-årsåldern efter en olycka med en fyrhjuling. Utanför Skellefteå krockade en motorcykel och en bil, vilket ledde till att den unga kvinnan som körde motorcykeln avled av sina skador. På E4 utanför Åstorp i Skåne körde en man i 30-årsåldern av vägen och omkom. Det betyder att han dog. Så ta det lugnt i trafiken, stressa inte, och det var allt för dagens nyheter. Vi ses i nästa sändning.